Manboy, manboy, you can call me manboy. Whoa, oh, oh, manboy. Hej Erik. Nu är det så här att jag tänkte utmana dig att göra något bra för miljön. Själv tänker jag lova att sluta duscha så himla varmt och länge. Max 2 minuter om dagen. Sen tänker jag sortera mitt skräp. Och sen tänker jag äta vegetariskt under hela mars månad i samband med Earth Hour. Klarar du det här? Så jag utmanar dig, manboy. Manboy, manboy, you can call me.